man klippet på, det är fem delar. Det är magen, första låret, halsen. Sen har du den här långbloen. Sen är det sista sidan. Så man klipper alla få likadant. Man har sitt mönster, så klipper man efter det då. Man börjar och slutar alltid på samma ställe? Nej, man börjar ju på magen, så slutar man alltid på sista låret. Okay. Hur lång tid tar det att klippa två? Någon minut om det går bra. Jag har klippt 25 stycken på en halvtimme här, så det har väl gått bra. I Sverige finns det drygt 10 personer som lever på att klippa får. Magnus Volo är en av dem. I helgen befinner han sig på Kullalamm utanför Jonstorp. Hur länge har du varit fårklippare? Jag har klippt till och från i 5 år, sen har jag klippt på heltid i 3 år. Så. Vad lär man sig sånt? Jag åkte till Nya Zeeland. Där lär man sig. Det är det bästa landet att klippa får i. Snittgården i Nya Zeeland har väl 2500 tacker och i Sverige har den 35. Så. Du blev svensk mästare i helgen, hörde vi. Ja, förra helgen, det var skönt. 1900 delar vann jag med, så det var ju bra. Det var mitt mål när jag åkte till Nya Zeeland för 3 år sedan att jag skulle vinna SM. Så. Inom 3 år, så det gjorde jag ju då. Går du vidare till VM nu, ja, eller hur funkar det? I Irland, 18-27 maj tror jag det. Så det ska bli roligt. Men då blir det hård konkurrens. Ja, ja, det är ju det. Nya Zeeland är ju topprankare. Och sen Irland och England också. De har ju riktigt bra klippare. Kullalamm ägs av paret Otto Ramsey och Anna Andersson sedan 5 år tillbaka. Och nu bjuder de in allmänheten till fårklippningen. Det är en rätt så häftig upplevelse och det är inte så många som har sett det. Så mellan 10 och 4 på lördag så har vi öppen visning här i stallet så man kan komma och titta på riktig fårklippning. Hur är livet då som fårfarmare? Det är det bästa. Ja, det är fantastiskt roligt och härligt på alla sätt och vis. Vad är den bästa fårklippningsmusiken? Ja, jag vet inte. Något med Metallica brukar man nu lyssna på Stones. Jag har olika perioder. Men Stones är bra. Rolling Stones.